Vangelin, bra. Jakobsson, här går det undan, det vet ni. Seger följer med framåt nu, ge Seger bollen så kan det hända saker. Kommer bakom Seger, det var inte lika bra. Samuelsson är med. Såg vi farten igen nu. Svenska anfallet. Ja, bra fart men ingen kvalitet i inspelen. Det har varit vid flera tillfällen och Jakobsson måste skärpa till det. Liga Skog. Nu bollen mot Schelin. Här har ju lite av favoritlägen. De kan vända runt. Det är lite väl trångt. Murray täckte undan. Även sen ner och hjälper till mot Olivia Skog. Jakobsson. Det är lite tveksam. Dahlqvist istället. Avancerar och skjut Lisa Dahlqvist. Återigen ganska trångt. Sökte väggspel med Appelqvist. Nå, Sverige trycker ner. Ingen offside på Lotta Schelin. Andra bollen är hos Nilla Fischer. Vevar med handen åt Sembrant att lyfta upp eller ta med bollen framåt. Kan skottskorna ta bollen istället. Crichton. Även står ju ofta väldigt fri ute till höger. Man får aldrig liksom läge att slå den där bollen. Har ju haft dem i alla fall kan jag tycka. Ja, de tar lite för lång tid på sig. De borde chansa i alla fall när Sverige kliver fram lite grann och de har möjlighet att ställa om Skottland, så finns det en yta, men den försvinner ju så fort Sverige etablerar sitt försvarsspel. Ibland borde de chansa lite med längre passningar Skottland. Frisback för Emilie Appelqvist, de har lämnat Piteå för Djurgården. Nu kommer Allsvenskan, bra snabbt igångsätten av spelet här till Seger. Olivia Skog. Schelin. Schelin drar till och så har vi svensk hörna. Applåder också från publiken här inne. 1800 pers ska det vara här. Snudd på slutsålt. Saknas en del, finns lite platser på läktaren mitt emot oss här. IFK Göteborg möter Sarpsborg här på lördag. Då blir det nog fullsatt kan jag tänka. Fantastisk arena för övrigt. Att ha den här möjligheten. Ja, verkligen. Stockholm är bara se och lära. Och bygga. Sätt igång. Sätt igång hörna här. Mot Boce. Lite för högt där i Seger. Bra adressen ja, mot den är det, men egentligen ska ju Faye ha den där. Hon är, den går ju rakt över henne, men hon provar ju inte ens att gå upp och försöka boxa ut den. Joel Murray. Kevin Weir nere och hämtar. Christy Smith. Hayley Lauder. Samuelsson där, bra Samuelsson. Ja, bra hemjobbat Samuelsson. Nu hittade Skottland den här lite längre passningen i den ytan där Sverige blir lite svaga då när man får man inte jobbar hem eller inte bara kliver upp. Weir missar passningen. Ja, Henrik Lindahl har det ganska lugnt så här långt. Mm. Ja, den där frisparken, inlägget mot Corsi. Skottlands bästa möjlighet. Sverige har haft några chanser. Kommer mera Sverige. Magdalena Eriksson. Det blir som en mellanting mellan skott och passning. Som att hon inte riktigt bestämmer sig för vad hon ska göra. Och sen tycker jag att Lotta Schelins löpning in i straffområdet där
inte riktigt vass, för att hon kommer på fel sida av målet. Alltså, även om hon får en touch på den där, är väldigt svårt att göra någonting konkret. Hon ska stanna upp istället, så att det blir en yta till sig själv. Skapa en yta för sig själv. Hon kan spela snett inåt bakåt på Lotta Jula i läget. Loss gör det bra. Frighten inte lika bra. Nu har passerat en halvtimme med snart 2 minuter. Med armarna Jessica Samuelsson. Ja, lite timing som inte sitter i samarbete. Sundhage till vänster och Liv Persson till höger. Kapperat ihop ett tag nu. Så de intresserade, hur tyckte du? Det är klart de är. Bra av Lisa Dahlqvist kliva fram där. Jakobsson, upp med blicken nu då. Emilia Skog. Och försvarsspel också. Stutsar bollen lite elakt för Sverige den gången. Samuelsson. Dahlqvist. Får bollen rakt på en skotsk spelare och så stannar den upp. Och så kommer det att bli trångt sen när Dahlqvist tar igen sitt misstag. Skiflar Joanne Love fram bollen igen. Nu mot Hedvig Lind då. Bra Kalle Seger. Samuelsson. Lyckas komma rätt utan att få bollen på armen. Som hon flaxade med lite. Frighten. Svår boll. Bra Jakobsson. Appelqvist. Schelin. Nu är det bara att sticka iväg här. Tempoväxla. Skog. Schelin. Får fram bollen. Det är lite svårt att gick med skotsk spelare här då. Vänsterfoten där. Eller ja, foten. Fast det är ju hon som kommer in fel mot Schelin. Schelin är ju först på bollen i det där läget. Sen river hon faktiskt ner Lotte. Och gör illa sig själv. Joelle Murray. Och långa svenska ben där som lyckas vägspela sig fram här. Här ska vi se situationen igen. Det är att Lotta är först på bollen och hon bara sparkar ner henne. Vill du ha straff här ja, också? Tycker jag. Det är en chans att ta bollen. Schelin involverade 2 straffsituationer i den första halvleken. Och Joelle Murray på benen igen. Sen tycker jag att Lotta Schelin är lite för osjälvisk i det här läget. Hon spelar ut den till Olivia Skog som är lite felvänd som får göra en liten dålig touch tillbaka istället för att finta den passningen och gå in och skära in på mål. Avsluta själv. Var det en vätskepaus där? Det tog väldigt lång tid. Domarna och skotska spelarna har skotskorna stått och väntat en stund. Skotslik Jakobsson hem till Gemma Fey. Gemma Fey som också kommer att lira i Glasgow här framöver. Viktigt att spela i Champions League. Weir. Dahlqvist och Appelqvist. Kör ett sånt namn på det med Sofia. Bra i Sofia Jakobsson. Fortsätt bara. Samuelsson är med. Jessica Samuelsson och så in med bollen mot Borte med ett svagt inlägg. Lite framför Schelin. Jag hade gärna velat sätta den där via en låg boll. Lätt att säga efterhand. Här kanske Seger. Magdalena Eriksson får ingen träff.
Brown får inkast. Man ser ju ett mönster i svenska spelet. De gör det bra i Sverige när de sätter fart på bollen, kommer runt på kanterna, men sen saknas ju kvaliteten i inspel, inläggen, också löpningarna till viss del in i straffområdet. Skapar alldeles för få chanser sett i det bollinnehavet som Sverige har och det kommandot i matchen. Röra penna på den svaga inlägg. Skriver upp. Minnet. Nej, inte det bästa. Det sjunde matchminut. Corsi och Weir. Hela vägen ropar någon till Sofia Jakobsson. Hon orkar inte riktigt hela vägen. Det kanske värderade att springa in i banan istället. Ja, men det är ju forwarden som sätter agendan. Kliver hon upp och sätter press, då måste de andra följa med. Och det gör de bra, tycker jag, Sverige. När de bestämmer sig för att kliva upp och följer hela laget med. De är rätt kompakta i sitt försvarsspel. Bjuder inte på något yta. Även bjuder Appelqvist på bollen. Eriksson ut till Jakobsson. En skog var det. Frankie Phantom Brown. Rätt namn. Frågat på mammas sida det där. Phantom. Här då, Schelin. Seger. Lotta Schelin är på rätt sida. Vem har vi med där inne då? Skog hakar sig upp lite grann och så bollen mot Jakobsson som är tvungen att nicka ner den där. Nu här är Skog. Skog ligger rätt men skjuter utanför. Hon blir kvar där nere, Olivia Skog. Det var verkligen i onside-position. Där ser vi hur Lotta verkligen tittar upp för att hitta rätt till Jakobsson. Bra. Ja, det är svårt att se om hon är, ligger rätt. Hon ligger ner och skjuter, så att, eller halvligger i alla fall, så att balansen halvdan där. Man ser ju hur bolltittande de blir, de skotska backarna också. De kliver över på Jakobsson. Spelvändningen kommer. Ingen har kontroll på andra sidan heller när Liva Skog kommer på den bortre ytan. Oj, oj, oj. Får sig lite flyt. Kirsten Smith. Tappar bollen för lätt. Då är Samuelsson och så är det Olivia Skog. Appelqvist, Dahlqvist trampar på i mitten. Skog. Här kanske kan hamna rätt. Appelqvist är med. Nu då Dahlqvist. Lisa Dahlqvist. I mål. Då kommer det där målet som vi har väntat på i 48 landskamper. Lisa Dahlqvist. I den 40:e minuten tar Sverige ledningen. Hon fick ju blommor och blad inför matchen och är i sin 103:e landskamp. Ja, behärskat. Lägger den till rätta. Kändes som hon tittar upp här, Jakobsson, som försöker hitta in där till Appelqvist i första hand. Sist ut hamnar den hos Dahlqvist här. Liksom inte tvekar speciellt mycket och passerar Gemma Fey i hennes högra hörn. Det var alltså mars 2013 senast. Det var snart alltså 10 år sedan nästan. Kellen Weir. Ja, stått långt utanför. Tänk på Jane Rossen som spelar. Tänk på, med all respekt för Skottland. Tänk på att spela till ett annat landslag. Ett bättre lag ens. Det är en sån typ vi behöver. Man får liksom aldrig riktigt läge att glänsa mot bra motstånd, tycker jag. Man gör ju många mål mot sämre motstånd. Och i allsvenskan. Ett mål typ i varannan match med Vittsjö, så det är ju bra. Bra, Appelqvist vrider in det där inlägget. Har det funderat? Andra, 5 och 9 mars är dags för detta OS-kval, alltså mot Norge, Schweiz och Holland i den ordningen.
Oerhört spännande att följa början på matchen. I Rotterdam. Appelqvist är rätt. Samuelsson funkar inlägget nu då, in mot första stolpen. Lite en svensk hörna. Ja, det jag gillar med Samuelsson är att hon alltid fortsätter. Oavsett om hon kanske misslyckas i ett par tillfällen i de här inspelslägena, så fortsätter hon hela tiden. Hon är modig, hon tar initiativ. Det är bra. En av de smartaste spelarna i laget är Magdalena Eriksson. Tar hand om den här hörnan. Gemma Fey. Och så Weir. Hög boll upp i taket där. Fast de är touchade. Seger. Skog och Jakobsson. Den går emellan Seger och Jakobsson. Även sticker iväg på nytt. Bollen kommer inte dit. Svenska handbollslandslaget ungefär som tvekar. Två bollen. Hanna Fischer här ute som högerback. Det är lite rokad i den svenska backlinjen. Murray. Weir. Svensk boll. Olivia Skog bra nu. Seger. Fortsätt så, ja. Det är väl offside på Jakobsson, ja. Seger sprungit på själv. Två minuter kvar av ordinarie tid. 1-0 Lisa Dahlqvist. Kalin Weir. 6-2 i avslut för Sverige. Och på mål 2-0. 1-0 ledning också. Två straffsituationer. Lotta Pelin gånger två. Sofia Jakobsson sköt över i nära, från nära håll i tredje matchminuten. Så vi kunde lätt faktiskt haft kanske till och med 3-0 i den här matchen. Om vi fått en straff i alla fall så hade vi kanske haft den. Ja. Men som sagt, det finns en del att slipa på. Du var inne på det med inläggsspelet. Ingen offside. Jakobsson mot bortre. Då tippar boll då. Här är det läge. Ja, den ja, det går in. Magdalena Eriksson. Det är det första landslagsmål. Och det var en lång väntan på att se den där bollen gå i mål till slut. Och kapten Fey får se den där bollen passera. Så här gick det till. Det är Murray som upphäver offsiden, ställer till det lite för sina lagkamrater. Det är ju knappt styrfart på henne. Det räcker. 2-0. Men tittar hon upp Jakobsson och hittar rätt med inspelet. Brömma henne när det blir bra. Ja, tränat i 44 minuter. 43. Ja, kul för Magdalena Eriksson, Linköpingsbacken, som har haft sån otur med alla huvudskador här den senaste tiden. Reserv i VM-laget. Åkte på en nosfraktur heter det inte, men näsan. Typiskt nog. 3 minuter kvar på den första halvleken. Får vi se Sara Persson från Rävlanda, fjärde domaren som vi känner igen från Allsvenskan. Håll upp skylten. Samuelsson på språng. Jakobsson. Inte offside. Det är 3-0. Bra spel. Det finns någon som upphäver den långt ner i det skotska laget på högersidan. Och här går det undan. 3-0. Det var ju det jag trodde att det skulle bli här. Man sökte att det skulle bli. Men det borde varit. Och nu är det så. Ja, en spelvändning. Öppnar upp här. Samuelsson som sätter full fart. Det är ju ingen joggning upp där på högerkanten. Utan maxlöpning visar tydligt att de vill ha passningen. Och hittar in Sintö Jakobsson. Mål nummer 12 i landslaget för Sofia Jakobsson. Det känns som hon har gjort fler, men det har hon inte. Bra medtagning också av Jakobsson. Man kan tycka att Fey kanske ska komma ut och i alla fall försöka göra sig stor och skrämma Jakobsson lite, även om hon inte hinner först på passningen eller inspelet. Och då är den första halvleken över. Som sagt, Jakobsson fick mål senast mot Australien i Edmonton, men den gången tappade lite spänning här kanske, men
sköna slutminuter på den första halvleken verkligen. Jag tänkte ju klaga på ineffektiviteten, men det kan vi inte göra nu. Ja, vi är nöjda här uppe från för stunden. Varsågoda. Tack så mycket. Ja, det får väl vi också vara. Vi har alltså 3-0 till Sverige och alldeles strax så ska Hanna Olof här få ge sina analyser utav den första halvleken. Målen kom ju, men det kom ju sent. Så vi är alldeles strax tillbaka härifrån Serneke Arena. Sofia Jakobsson alltså 3-0, men vi fortsätter sända på TV4 Play Premium utan avbrott, så häng gärna med oss där. Ja, det är såklart. Nu har jag en defensiv roll idag och då är det ju extra kul när man tar löpningarna upp i banan och att det ger resultat. Vad tycker du om er halvlek som helhet? Jag tycker den känns ändå helt okej. Vi har bra första 30. Sen blir det en liten dipp och vi stressar fram anfall. Men sen sista fem så går vi för att forcera och träna på det. Och det gav ju verkligen utdelning. Vill du se andra? Att vi fortsätter spela. Men att vi också hittar pulseringen i vårt anfallsspel. Elisa Dahlqvist talade spontant om forceringen sista fem i första halvlek. Var det en direkt order från bänken? Ja, det var det faktiskt. Vi valde att redan prata om det igår, att imorgon har vi möjligheter att träna på olika saker. Och en del var där att forcera sista fem och det blev ganska bra utdelning. Funkar det lika bra mot, säg, Schweiz, Holland eller Norge, tror du? Det är det där man aldrig vet. Nu hade vi en sån halvlek där vi hade ett fasligt flow. Även om vi var faktiskt lite besvikna också första 30. Vi måste börja mål på våra målchanser. Men det får vi se. Det får framtiden utvisa om det blir lika bra utdelning mot dem. Några byten i halvtid? Ja, det blir det. Vi tar ut Sofia Jakobsson, in kommer Stina Blackstenius. Vi tar ut Magdalena Eriksson och in kommer Jonna Andersson. Tack. Ja, alldeles strax alltså dags för andra halvlek. Ett par byten. Att de lyfter upp och spelar lite snabbare, sätter Sverige på prov, att de inte försöker spela det här kortpassningsspelet nere från backlinjen, så att Sverige får jobba lite mer i försvarsspelet. Lite längre bollar, gärna på Evans då, som är snabb. Så det kan önska lite mer av det skotska spelet, det tycker jag. Och konstatera då att Beattie i backposition, Little framåt, ja, saknas ordentligt. Absolut. Det är som att kanske... Djeke. Ja, Djeke. Självklart, där har hon en i mitten dessutom. Det är ungefär som att Sverige skulle sakna Sembrant, eller Fischer där bak, Seger och Schelin. Ja, det är det. Det är deras mest etablerade och bästa spelare, absolut. Med exceptionella kvaliteter som saknas i laget, givetvis. Vi ser vi byterna då. Sverige tar in Stina Blackstenius. Och Sofia Jakobsson. Och det är precis som hände mot Danmark. Precis, men det var lite senare i matchen. Det var kvart kvar ungefär då när hon kom in. Och Jonna Andersson gör debut i A-landslaget. Kommer in på backpositionen till vänster. Och det är då ett klubbkamratsbyte där. Linköping, Magdalena Eriksson som går av. Ja, då vill de ge de här två spelarna varsin halvlek på vänsterkanten. Och Jonna Andersson är ju tänkt att spela där i Linköping och har en annan egenskap mot Magdalena Eriksson. Hon är snabbare. Och gjorde en oerhört bra säsong i Linköping, ja, den förra. Och dessutom ett U19-guld där, Jonna Andersson, i Spanien för en tid sedan. Inte satt att se, tröja nummer 14. Och nämnde Andersson och 9 på Blackstenius. Också då såklart i Linköping som sätter fart här. Blir av med bollen. Tar tillbaka den. Kämpa gör hon, Blackstenius. Kan ju få ett rätt häftigt år. Det är U20-VM i Nya Papua Guinea. Det är långt i december där nere i Australien-trakten. De har för övrigt inget sjukhus på den där ön. FIFA varit igång igen. Och gett detta land ett mästerskap. Och deras damlag drog sig ur OS-kvalet. Ja, Nya Zeeland vann utan att spela. Nya Zeeland gick till OS utan att spela en returmatch hemma, vann borta 7-1. Nej, det är inte bra. Och så kan det då bli ett OS för Blackstenius om det vill sig väl. Och en rätt tuff och intressant allsvenska med Linköping. Det är om hennes eventuella år. Kommer hon runt där? Nej. Kämpa bra Blackstenius återigen. Appelqvist är framme också. Svenskt inkast. Samuelsson spelade fram till detta målen här. Sofia Jakobsson är slutet på den första halvleken.
Ove Sundberg och gänget slår till i Solsidan säsong 2 efter matchen. Och det är väldigt roligt, vill jag säga också, på Solsidan. Ja. Inga byten i det skotska laget då. Sjölin är kvar. Blackstenen sitter till höger. Oliva Skog här till vänster. Passningen når inte fram. Colin Weir. Fischer är där och stökar. Sätter press på Weir. Så går det passningsspelet till skotskorna. Ja, det går för långsamt. Det här hade de ett bra omställningsläge när svenskorna var på väg fram. Appelqvist missar den här passningen i djupled. Skog hålls undan, kommer inte runt men får faktiskt frispark. Domaren avvaktade. Och bra gjort Olivia Skog. Och Frankie Brown ser lite frågande ut här. Fäller ut bommen som man brukar säga. Jag gör det ganska sent. Det började verkligen här. Nej, kanske gjorde. Det kändes som det började nästan innanför. Exakt. Skulle vara straff. Om man ska blåsa med det. Frisparken och bollen hos Olivia Skog. Fischer är med där inne såklart. Bollen går över henne. Studsar av Seger. Dahlqvist får inte tag på den heller. Ja, hon vänder ryggen till där, Dahlqvist. Märkligt. Stod sig ner på henne. Seger. Samuelsson. Insticket mot Appelqvist. Bollen bakom henne. Brown. Johan Lam på mittfältet. Corsi här. Oj, oj, oj. Svagt uppspel igen. Blackstenius. Nu då, spelar Sjölin. Inte offside. Oj då, hon är offside. Kommer den flagga upp? Måste ju vara offside, Lotta Sjölin. Rätta domaren. Ja, hon avvaktade tills hon gick på bollen helt klart. Det var därför vinkningen tog tid. Julia Magnusson där ute som är assisterande där borta. Ja, den här gången har faktiskt Murray lite kontroll på det här. Och det är hon som har upphävt offsiden innan. Nu ser hon att Lotta Sjölin sätter fart och stannar lite grann i sin löpning själv hemåt. Bra spelat nu då på målet. Ah, Blackstenius. Ja, men mycket får inte bra. Göra mål. Mycket bra löpning, mycket bra timing också. Samuelsson och lägger den på ett tillslag där. Dahlqvist som hittar ut med den här fina passningen. Mål mot Jane Ross att jobba på. Seger.
Bra lyft mot Blackstenius. Tveka inte, skjut. Helst skulle passningen kommit in i första läget, men det blev lite trångt där för Blackstenius. Ja, där ska hon gå på eget avslut. Men ändå bra intention i svenska spelet i flera tillfällen här. Snabbt spel, de hinner inte alls med då. Det skotska laget, inte någonstans på plan, varken mittfält eller i backlinjen. Schelin sticker Blackstenius. Skottland förbereder också sitt första byte i matchen med Chloe Arthur. Ytterback, mittfältare. Hör att det är Murray som ska gå av just om han fick problem då med ställ offside och inte, så att se om de rör om lite i backlinjen. Brighton här. Schelin pressar Brown. Sembrant. Oj, akta er. Schelin och Jonna Andersson. Mycket bra som tur var. Appelqvist. Nu sticker Blackstenius i mitten. Skog kollar åt Schelins håll. Corsi. Små marginaler fortsättningsvis. Smith här ute. Murray bryter. Svag passning från Skog. Ja, Skog har haft lite problem med passningsspelet. Och även touchen på bollen. Det brukar vara mycket bekvämare. De har assistdrottning i S. Du kan hitta rätt med de där passningarna. Ja, Joel Murray går av. Och in med substitution for Scotland. Chloe Arthur. Och lämnar Tobernia nu för Bristol City. Den är Arthur. Ingen brådska när Murray går av här. Det var en väldigt tragisk bakgrund när det gäller Chloe Arthur, ska ni veta. En helikopterolycka i Glasgow för 2 år sedan, kanske ni minns, när en polishelikopter störtade rakt ner i en pub. Tyvärr fanns hennes pappa med där och gick bort. En av de 8 som satt på puben. Så att det hände alltså 2014. Men
underbart framsteg framåt i Hibernian och nu alltså Bristol City för den talangfulla spelare som hamnar var då där ute på högerbacken. Ja. Och då flyttar de in Fenton Brown som mittback tillsammans med Corsi. Mm, får de röra om lite där. Bra på båda kanterna ska ni veta den här Arthur. Tar bollen direkt av John Andersson. Två unga nya backare i duell. Lisa Evans. Tveksamt. Borde ta ett andra hållet såklart och gå in på skott. Seger. Upp med blicken, ja. Väljer det svåra alternativet. Trippelbyte på gång också i Sverige. Nu sker bytena ganska tajt och in. Första kvarten här, det är bra. Josefin Johansson. Nina Nilsson och Rolfö där borta. Sembrant och Fischer, två mittbackar. Jag nämnde att Emma Berglund var på bänken. Det är hon inte alls det. Såg hon inte på träningen igår heller. Hon har feber och är på hotellet. Det är lite sant att se Berglund annars en halvvek här. Rosengårds mittback. Jaha, lina spålen ut och då kommer detta trippelbyte. Samuelsson som gick av tidigare. Ja, hon sitter där. Ja, Appelqvist fick kliva ner där i backen. Vad hände med Samuelsson? Lilla låret. Såg du situationen? Den såg jag inte. Vänsterlåret där, ja. Det kan ju komma liksom krypande om det är lite problem där med om sträckningen. Och välkomna vi lagkamrat Fridolina Rolfö in i spel nummer 18. Byter med Emilia Appelqvist. Och så Josefin Johansson, så fick du lite som du tänkte och ville. Då är det Caroline Seger som spelade 60 minuter. Och så Lina Nilsson alltså in på högerbacken såklart. Sverige med Rolfö framåt. Skog. Och skott från Skog, inte så dumt. Nu kom Schelin in tillbaka i spel också. Jaha, hur ska de formera det här nu då? Ja, men nu spelar de med Skog central på mitten. Och så är Rolfö tillsammans med Schelin och Blackstenius på topp. Och så är det igår att de, Pia alltså, att de var lite sugen på testa Olivia in. Mittfältsposition, men valde Appelqvist. Precis, hon har tränat där en del också under veckan och fått prova på det. Men om man pratar med Olivia själv så vill hon helst spela forward, men det är klart att hon gör jobbet centralt på mitten också. Jag tänker alltså på att Pia Sundhagen vill ha Olivia Skog på planen. Mm. Gör ett bra jobb där. Då har vi ett skotsk byte. Så här är det i vänskapsmatchen. De dugar tätt bytena. Hailey Lauder går av. Elisabeth Arnott kommer in. Mittfältare. Och ett löpstark sådan. Men en rakt byte med låg, ja, det ser ut som han. Mm. Längst ut till vänster. Evans. Till Arnott. Smith sticker med. Får aldrig bollen. Nilsson bryter. Rolfö. Bra fart på Lina Nilsson här på kanten.
Lägger in mot bort, det där är Blackstenius. Når inte fram mot bollen. Ja, då får de nästan en hel halvlek. I alla fall 30 minuter, Rolf. Och Blackstenius får ju 45. Och visar upp sig. Det får komma West kvar. PSG Toulouse 20:55, franska ligacupen. Det är intressant att se. Såklart. Med Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic som gjorde en av sina första matcher. Jag tror han gjorde första landskampen faktiskt mot Färöarna inomhus. Ja, just en gång i tid. Så att det stämmer. Folk kan vara ganska bra puffmässigt här som det heter på TV-spel. Svenskt inkast. Blackstenius. Nej. Jag tycker inte hon ska ha straff. Skarven från Weir. Hon heter Fish. Såg Emily Lundberg värma upp rätt rejält här. Eller håll igång hyfsat ändå i pausen här. Jag tror att det kan bli aktuellt med ett målvaktsbyte sista 20 sådär. Som man gjorde i Växjö en gång i tiden. Sofia Lundgren var det väl. Och kommer inte ihåg den var Söberg. Hon gjorde ett byte för... utan att vara förberedda på det. Situationen för målvakt. Precis. Hilda Kallén finns ju där också såklart. Rolfö. Kommer från Fjärås här i Göteborgstrakten. Så hon är lite hemma vid nu. Hem till Sembrant. Dahlqvist. Olivia Skog. Bra med där i mitten. Fram till Lotta Schelin. Kommer vara först på den här. Har Nilsson med sig. Schelin strax innanför Nilsson in mot första stolpen. Där är Corsi. Och Schelin är kvar för att hon behöver göra mål. Ser vi gärna målprotokollet såklart. Lotta Schelin. Ja, verkligen. Det hade varit skönt för henne att får göra ett mål i den gula tröjan igen, men viktigt att hon jobbar på som hon gör ändå. Hon är ju hela tiden spelbar, det tycker jag är bra, och vill vara delaktig också, jobba bra i försvarsspelet. 81 landslagsmål för Lotta Schelin. Talar ni mot Sembrant som nickar i ribban. Ja, bra Linda Sembrant. Gillar vi vid fasta situationer. Nära men ändå inte nära. Det var liksom inte ribban ner på mållinjen sådär. Stor dramatik. Utan sen lugn gick i ribban. Viktigt att få fram henne såklart. Och hon har Fischer i huvudspelet. Och de söker sig dit också. Och de söker sig till bollen. Absolut, det är viktigt att slipa på de detaljerna, vilket jag tror de har gjort också den här veckan, men sånt som kan avgöra i de här OS-kvalmatcherna, fasta situationer. Arthur kommer här. Skottland hittar på någonting nu då. Hon har fram en hörna. Pickt av Arthur här. Gick med Lisa Evans. Snabb och kort hörna. Evans. Ny hörna. Jane Ross som vi pratade om tidigare. Har inte kommit loss speciellt mycket i den här matchen. Tråkigt på något sätt. För att det har ju rätt och fint register. Spetsigt sådant. Går sig om kull och det är kontringsläge, omställningsläge för Blackstenius här. Johansson springer full fart på bortre delen. Jag måste hon upp med huvudet, Blackstenius. Ja. Hon måste se det där. Hon ville lägga över den på sin höger fot, men det var för tydligt
det hon gjorde. Evans istället och Skottland. Dahlqvist. Ja, bra försvarsspel av Nilla Fischer i det läget. Titta här då. Titta vilka ytor för Sverige. Schelin på rätt sida. Nu kommer Lotta Schelin. Kommer hon förbi Brown? Ja, det gör hon. Lotta Schelin håller undan och får iväg skottet i mål. Perfekt passning fram. Lotta Schelin, välkommen in i målprotokollet i matchen. 68:e minuten. 4-0 Sverige. Ja, en bra prestation av Lotta när hon går in framför backen och försöker trycka undan henne igen fast hon kommer tillbaka där i försvarsspelet. Hon är kall där, Lotta. Dahlqvist ser, hon lyfter blicken. Ser att hon försöker ta sig in framför backen. Försöker hålla bort henne. Öjer hon blicken också, ser att Fej kommer ut. Ja, stark också Schelin här. Hon är undan. Ja. Frankie Phantom Brown. Gemma Fej som har släppt in 4 mål i matchen. Då byter Skottland, tar ut Joanne Love. Glenn Ross kommer in. En av tre spelare i det här laget som är födda 1981. Glenn Ross kommer in, lite erfarenhet och rutin i laget. Slovenien väntar ju för det här Skottland i april sen. Det är lite av nyckelmatch, offside på Liz Evans. Det finns ju också Island i denna grupp. Resultat i andra grupper har gått ganska bra med skotska ögon. Så att man skulle egentligen kunna förlora båda matcherna mot Island och ändå gå vidare till ett EM-slutspel. Men då gäller också att göra jobbet mot Slovenien. Island är ju bra. Jag har varit med i mästerskap tidigare. Gog. Schelin. Josefin Johansson med där inne. Och Blackstenius såklart. Rolfö. Jan Andersson och Dahlqvist. Skapar angenäma problem kanske framöver med Skogar. Det där mittfältsrollen helt plötsligt. Det är ytterligare en plats för en forward från bänken och in. Schelin med den långa benen. Ja, där måste hon prata lite med Lotta. Att hon är ensam i det där läget. Hon blir lite stressad. Försöker spela in bollen nu. Sitter tunga namn här. Tunga namn. Lås Åke vänster. Karl-Erik Nilsson i mitten. Får man säga en föredetting? Det får man ju. På den positionen i alla fall. Förbundsordförande. Ja, han gjorde några år. Ja. Lars Åkesson får se sig till Jönköping Södra också i Allsvenskan också. Den här säsongen som kommer. Det är det Öster möjligtvis han håller på. Han bor ju i Jönköping och gillar Jönköping Södra. Fischer sätter fart. Ut det här mittbacksparet då kommer att lira de här 90 minuterna. Josefin Johansson. Ja, det är bara att springa på den, Schelin. Dahlqvist, först på den före Jane Ross. Curtis Smith. Schelin, Blackstenius nu då, Blackstenius. Tog bollen vägen, nej, till hörna. Nu ska bytet komma här. Pauline Hammarlund kommer in. Kommer bytet nu då? Det var Lotta Schelin, får vi rapporter om, som har spelat klart. Applåderar vi senaste målskytten i matchen och Sveriges bästa målskytt. Jag hör hur populär hon är. Moldavien på straff, alltså den 17 september, gjorde
Lotta Schelin mål. Nu gjorde hon mål igen. Så Pavlina Hammarlund som också då har Göteborg den här säsongen som hemmaklubb. Det är intressant att följa henne såklart den här landslagsåret också. En av dem som flåsar i nacken ordentligt. Misslyckat hörna, kanske ska bli någonting ändå. Blackstenius jobbar på mot Caroline Weir. Lite forcering va? Det är inte så att de håller igen det svenska laget. Utan nej, vi gör rätt bra tempo här och vill, ha med, vill göra en fler mål. Men det blir ändå lite sönderryckt när man byter så många spelare. Det tar ett tag för dem att hitta rätt i positionerna och anpassa sig till varandra. Jag tycker spelet har inte stämt lika bra här som ni gjorde i första halvlek. Skog ut mot Lina Nilsson. Som har fått lagkaptensbindeln nu. Josefin Johansson skjuter. Leanne Ross lyfter långt. Läser Sembrant bra. Här då. Lindahl är först. Är det bra? Ska rätta med det Fischer som har binden. Se nu. Här är mittback. Bra John Andersson. Blackstenius. Rolfö, Rolfö. Blackstenius springer. I mitten, Rolfö. Några kroppsfinter och så skott rakt på. Jane Ross. Leanne Ross här ute. Arthur. Rakt på Jonna Andersson. Följ gärna med Andersson. Rolfö. Kvarten kvar att spela nu av den här matchen. Lite historisk sådan med tanke på att vi är inomhus. I den arenan i Göteborg. Det är Konska som väntar också i Holland sen i OS-kvalet. I Rotterdam och... Haag alltså. Kommer Sverige att spela sina matcher. På nytt och fint konstgrepp. Brown. Arthur Hammarlund. Snor Hammarlund den bollen. Blackstenius. Blackstenius. Hammarlund och Rolfö framåt. Ja, det har ju varit där ett tag. Men ta lite för många tillslag tycker jag. Både Rolfö och Blackstenius när de väl får bollen felvända. Försök att de variera sitt spel lite bättre. Och värdera då spela på ett eller två tillslag. Hitta Lisa Dahlqvist som ofta är rätt vänd. När de har ryggen mot motståndarens mål. Ja, vi har på den crossbollen ut mot Lina Nilsson. Tillsammans är vi 1241 tyckte jag spiken sa här publiksiffran. Jag säger ja. För vi hörde att det skulle vara 1700 här. Ja, men jag tror folk fick information om att det skulle vara utsålt. Så att kanske hade kunnat trycka in några till här. Känns det så. Fortsatt landslag trots fadäsen i VM i Kanada. Fadäs, då är jag snäll. Finns andra ord att välja. Träffs psykolog för att komma ur den svackan. Även för undertecknet. Vi kämpar på. OS-kval i Holland. Börjar på mars. I Rotterdam. Sjögran tänkte jag säga, men det är ju inte det. Lina Nilsson där ute som åva klumpet av Nilsson. 4-0 läge kan softa ner lite grann. Ja,
hon vill visa. Det blir ju så där lite grann när man kommer in och inte har spelat och känner att man måste prestera när hon får chansen, och lite överhet i den där situationen. Ja, hon petades ju här förra hösten och hade lite skadebekymmer också, men fick liksom inte tillbaka sin plats. Nej. Har ännu inte tagit tillbaka den ordinarie ytterbacksplats. Lina Nilssons Rosengård som möter Manchester City i en träningsmatch här den 6-7 februari. Det blir ju viktiga matchen inför Champions League-spelet som kommer skall. Tävlingsmatcher för Rosengård tidigt. Svenska cupen också för andra svenska lag. Till exempel Hammarlunds Göteborg mot Linköping. Här kommer Hammarlund och drar till. Titta! Hammarlund! Wow! 4-5-6 steg. Och så ett skott. Ja, lite Dahlqvist-klass va? På det här Hammarlund-skottet. Vilket mål! 5-0! Ja, det är ganska långt utifrån. Man kan ju tycka kanske att Faye ska lyckas i alla fall försöka göra en rätning på det där. Men det är en bra prestation av Hammarlund. Det syns att de har fått instruktioner, de här unga spelarna, att de ska själva våga och gå på egna avslut. Och det gör de. Det blev roll för tidigare och nu var det Hammarlunds typ. Ingen som går på Hammarlund. Ja, riktigt fin träff. Ja. Och får med sig den i full fart också. Skjuter i steget där. Det är mycket bra. Fem olika målskyttar också, det är bra. Ja, och så fick vi in Julin där i målprotokollet. Mm. Slipper hon höra varför gör du inte mål här efteråt. Paulin Hammarlund, så ja, det är vinkat frispark för Sverige. Kanske till och med en varning, ja, den kommer. Corsi, som är mycket medveten om detta. Vad lirar Corsi då, undrar ni? Jag ska berätta för er faktiskt. Spelar i Seattle Reign i USA. Klubbkamrat med Manon Melis bland annat. Kommer att lira där kommande säsong. Dahlqvist. Lätt att styra och ställa nu med tanke på läget i matchen som det har varit. Resultatmässigt dessutom. 10 minuter kvar av matchen. Bra spel av Sverige här. Rolfö ut mot Hammarlund. Offside på Paulin Hammarlund. Ja, härligt att se ändå. Rolfö spelar på ett tidslag och Hammarlund hela tiden spelbar det. Men det är ett svagt motstånd som Sverige möter här idag. Jag bara konstaterar, de orkar ju inte prestera någonting framåt Skottland, men de klarar inte heller av att försvara sig. Oj, vilken lucka hon släpper där. Men det är Paulin Hammarlund gör det bra också. Hon går inåt. Och då flyttar sig Faye lite till vänster. Här tröstmål kanske. Och skott som Lindahl inte har några bekymmer med. Hon söker ju den här vinkeln också så att hon kliver in och kan avsluta med högerfoten i fel hörn för målvakten som är på väg att flytta sig lite åt det hållet som Hammarlund är på väg. Fischer, Dahlqvist, många löpvilliga svenskor längst fram där. Oj, slarvigt. Ja, slarvigt av Fischer. Nils Evans, Arnett, bollen bakom sig. Weir. Smith. Bort det där Leanne Ross. Med försvarsspel också. Jon Andersson.
Det hamnade med en tunnel hem till Andersson där. Nästan gick det hem. Ja, fräckt. Annars är det inte så populärt att tunnla på den delen av plan. 5-0 lägg, okej. Okay. Tycker även Pia, va? Kanske. Kanske Persson. Kanske Persson. Och hon är mer en lirare. Ja, hon gillar klackar och tunnlar. Här är bra boll. Riktigt bra boll mot Rolfö. Så får en axel upp mot axeln. Och ducka för Face. Sparkar nästa läge. Mera Sverige. Dahlqvist in. Ja, Hammarlund. Det är inte offside. Skulle ha sitt andra mål i matchen. Runda bra här. Hammarlund. Rolfö med där, ja. Och så gör de mål istället. Hon hittar luckan. Och gör det. Där Rolfö vill ha bollen. Så hittar hon luckan med första stolpen och så är det 6-0. Hon tvåmålsskytt i matchen, Pauline Hammarlund. Snack om att flåsa stjärnorna i nacken. De är rutinerade spelarna, menar jag då. Ja, men det är bra spelat av Dahlqvist. Och fin löpning också av Hammarlund som är ju kylig i det där läget. Men det blir ju stora, vad ska man säga, hål i Skottlands backlinje. De springer bort sig totalt där och det beror också på att de är väldigt rörliga, Sveriges forwards, men borde ligga lite bättre i positionen där så att det blir den där ytan för Hammarlund. Att hon missat där så hade Rolf inte varit så mycket. Nej, det hade hon inte varit. Ja, tjusigt. Ja, bra. Pauline Hammarlund. Mm. 21-åringen som gör sin tredje landskamp, målskytt mot Moldavien också. På bortaplan. Hon minns kanske att Sverige gjorde ganska svag första hand. Det är mycket bättre i andra. Apropå en del byten också, förändrade matchbilden. Oj, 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 ger de bort bollen igen. Kan bli ännu mer mål, i många minuter kvar av matchen. Rolfö in där mot bort, det nära självmål av Corsi. Ja, men hade hon inte varit på den så hade det blivit mål av Blackstenius. Eller i alla fall en möjlighet för Blackstenius. Ja, det är nu man önskar lite mer, som du sa, att England skulle vara motståndare istället, ja, för att få lite tuffare motstånd. Byte ska det bli i det skotska laget efter hörnan månad eller efteråt eller före. Det är nummer 16 som står där, det är Christy Murray. Enda spelaren här i båda trupperna som ännu inte har någon klubb faktiskt, hon är klubblös. Han är tre för henne om en stund. Först svensk hörna. Här kommer Dahlqvist ur bort sig. Och den lyfter in på nytt mot Fischer. Fischer är stark där. Riktigt bra, men Faye får boll. Weir, Jane Ross, Leanne Ross sen. Jonna Andersson, bollen vilar en stund på handen där. Axel. Ja, Rolfö som sluker till Brown. Ut med Crichton. Leanne Crichton. Leanne Crichton. Kommer du laka med Maja Krantz i något count här så småningom? Kommer bli, hon är det. Christy Murray. Född 90, 41 landskampen. Ja, några minuter kvar av den här matchen. Följ med oss på TV4 Play. Det är det som gäller efteråt här. TV4 Play är det som gäller för att få eftersnack. Och då kommer Pia Sundhaget i studion. Såklart för att sammanfatta de här dagarna. Framförallt matchen här
som just nu är 6-0 för Sverige. Det finns en del att prata om. Vi är nyfikna på en del. Vad tycker du att du har sett ut här, Malin? Om du lyfter fram bra, goda ting och det som Sverige måste förbättra och någonting som du kanske är orolig över. Oj, vad många frågor. Ja, men det är två olika halvlekar kan man ju säga. Börja med den första. Ja, den första så tycker jag att Sverige hade bra spel. Alltså, i stundtals så fina kombinationer, snabbare passningsspel kanske än vad det har varit här i andra halvlek. Det som saknades då som vi pratade om också då, det är ju den här skärpan då, i sista passningen in. Inspel, inläggs framförallt. Och därför lyckades inte Sverige heller göra mål på det spelövertaget först de sista fem minuterna. Och det var intressant att de hade det som en taktisk del att man skulle forcera. Laxerius är nära. Och sen få utdelning på det. Det är viktigt. Det blir tre mål då. Sen är det inte säkert att det lyckas mot ett mycket bättre motstånd. Sen är det i andra halvlek så har spelet kanske har lite mer söndryck, men ändå intressant att se de här nya spelarna som kommer in och löper, framförallt Hammarlund som har fått utdelning här vid två tillfällen. Och, det finns en hel del bra saker, men det är så svårt att värdera det när motståndet är så svagt. Jag är besviken ändå på det här Skottland. Ja, det också. Vi annars med 2-0 på Gamla Ulle. Vi vann 3-1 borta, då var du på plats där. 2012 vann vi 4-1 borta i Corkaldy, som så vackert heter, och 2007 också blev det seger med 1-0. Nilla Fischer målskytt en gång i 79 minuten faktiskt i en match där Sverige ägde från start till mål. Tar hörnan, sen ska vi få fortsätta sammanfatta och blicka framåt såklart, som vi kommer att göra också på TV4 Play sen i studion med Fredrik Hanna och Olof och Pia Sundhage. TV4 Play gäller efter matchens slut här. Josefin, nej, Hammarlund är det som är framme. Och så intervjuer såklart med spelarna. Som sagt då. Vem skulle du intervjua om du var reporter? Du blir mest nyfiken på att höra efter en sån här match. Finns det någon sådär? Nej, jag tycker det. Ja, det kan vara intressant att höra hur hon tänker kring det. Men hon säger inte så mycket, så bra. Hon är så kort program. En spelare som vi inte har pratat så mycket om, som jag tycker har gjort det väldigt bra, det är Lisa Dahlqvist. Hon gjorde mål och sen har hon spelat fram till minst två mål. Jag har inte riktigt koll på alla hennes assist, men hon har gjort det bra och en sån här matchbild passar henne. Hon har ganska gott om tid på sig också att kunna hitta in med de här passningarna, men jag tycker att hon har utvecklats och det har varit väldigt nyttigt för henne, tror jag, att spela i PSG också, komma upp i tempo på ett bättre sätt. Ordinarie där och ja, inget det är starkt, liksom. Det är starkt. Och kommer fjärde domarens skylt upp. Vi blickar framåt lite grann, Malin, så att du får chans att sammanfatta innan slutvisslan. Norge först, sen Schweiz, sen Holland. I den ordningen sen i kvalet. Tätt schema inom loppet av 8 dagar. Ja, det är det ju. Klarar vi det där? Jag tror det blir väldigt tufft alltså. Jag hoppas verkligen att de tar med sig nu det här och får lite självförtroende från den här matchen. Gör mål, det är många olika målskyttar, men tittar man på motståndet så är det ju helt annan nivå än vad skottarna bjuder här på idag. Jag har faktiskt Schweiz som lite favorit där, även om jag pratar om Norge, men jag är så orolig för dem. De har Bachmann, de har Bernauer, de har kreativa, kvicka spelare, Dinkelmann. Väldigt bra försvarsspel också, duktiga en mot en, både offensivt och defensivt. Ja, det blir svårt, även Norge då som har bytt förbundskapten. Roger Finnfjord, ni vet han som är så oerhört ettrig och intensiv i sidan där. Ja. Han har tagit över. Precis. Sen har de Hegerberg som är i en galen form. Även Graham Hansen också varit bra. Sen har de ju comebacken Ingrid Stensland in i laget igen. Hon visserligen bara spelar 20 minuter. Det blir intressant att se vad hon kan tillföra. Dahlqvist framme. Rolf på kanten. Dahlqvist in mot Johansson. Tyvärr inte för bollen, ni får Ross. Ja, det blir en jobbig vecka helt enkelt. Ja, det blir på match där. Och några ord om Holland också, som har de här Nelis Martens, Nelima. Men de är samspel där, Holland. Jag tycker de har växt. Det blir inget bra EM. Gjorde inga mål faktiskt EM, men gjorde ett något bättre VM. Ändå på väg upp ett lag som man slagit både i Japan och Frankrike i träningsmatch. Det blir svårt för Sverige. OS vore kul. Du har lirat 2 OS. Atlanta, ja. Och Sydney. Ja. Marklund har lirat 2. Jag och Olof och Fredrik har inte varit med någon. Så ni vet ju vad det betyder att få komma till ett OS. Nej, det är häftigt. En otrolig häftig upplevelse på alla sätt. Men som
jag var inne på lite också. Det är viktigt för unga spelare nu när man är inne lite i en generationsväxling här i svenska laget att de får testa på mästerskap. Oj, det är nära. Det är Fridolina Rolfö som avslutar. Ja, Olof hälsar. Han har bevakat OS såklart. Sveriges bästa sportjournalist. Så är det bara. Det vet vi också. Ja, han fick pris. Ja, vi väntar på slutvisslan. Sverige leder och kommer att vinna den här matchen. Troligen med 6-0. Pauline Hammarlund har gjort 2 mål i den här matchen. Kommer vi börja från start. 1-0 gjorde Lisa Dahlqvist. 2-0. Magdalena Eriksson med högen. Bollen studsade in vid bortre stolpen. Och Sofia Jakobsson 3-0. Båda de där sista i slutminuten av den första halvleken. Och så fick Lotta Schelin göra mål på en drömpassning från en av de bästa spelarna i matchen, Lisa Dahlqvist. Och det målet betyder 4-0. Och som sagt, kanske kommer ett sjunde här med Blackstenius. Hammarlund ska göra hattrick. Blackstenius tar ju helt fel väg bland de där portarna. Och så blir det nog inga mer mål i den här matchen. Sverige går ändå före, för man har ganska bråttom där nere. Lina Nilsson. Blackstenius. Får hon in den här bollen. Balanserar på linjen. Den är fortfarande i spel. Finska domaren tittar på sin klocka. Sätter pipan i munnen. Matchen är över. Sverige vinner 6-0-0. Ja, så blev det alltså 6-0 till Sverige mot Skottland i detta genrep inför OS-kvalet. Det blir kommentarer, analyser, intervjuer såklart. Och så kommer Pia Sundhage hit i studion. Allt detta på TV4 Play, så häng gärna med oss där. Men här i TV12 säger vi tack och hej för nu. Nu kommer Solsidan. Ha det fint. Sändningen presenteras av...